Varma sommaren har ställt till problem för våra granar. Granbarkborren har nämligen förökat sig ovanligt snabbt i år och gått till angrepp. Vi ska prata om det här nu med Gunnar Isaksson som är expert på skadeinsekter. God morgon Gunnar. Ja, kan du berätta om det här? Varför är... God morgon. Varför är granarna hotade? Ja, de har ju lidit av torka nu under sommaren. Det har ju varit en extremt torr sommar. Från maj till augusti har det ju knappt regnat någonting. Det började ju först i mitten på augusti. Det började bli lite vettigt med regn igen i stora delar av landet. Och torkan gör att granarna lider. De behöver vatten för att försvara sig. För med hjälp av vatten kan de då orka producera kåda som de skickar ut i barken när granbarkborren börjar gnaga där. Men vad händer då när granarna blir angripna? Måste de huggas ner då? Är de helt obrukbara? Ja, har det blivit granbarkborre i dem så är det bra om man kan ta ner dem rätt så snabbt. För dels så kan man använda virket då. Och dels så gör man ju att granbarkborrens avkommor inte hinner bli färdiga. Så vi rekommenderar ju att man hugger de här nyangripna träden. Men den här granbarkborren då, vad är det för djur? Låter obehagligt? Ja, det är en 4 mm lång skalbagge. Väldigt liten alltså, men de är många. Och är man många som samarbetar så kan man åstadkomma rätt mycket. Och är det några tusen stycken som angriper på samma gång i ett trä så kan den ha ihjäl den. Och i detta fallet gran då. Och granbarkborren är ju bara en av våra uppåt 90 barkborrarter i landet. Men det är den enda som förmår att döda stora, friska granar. Bara de är lite torkstressade så klarar de det. Men Gunnar, hur många granar tror man är angripna då? Ja, det vet vi inte. Men det enda vi vet är att det är vanligt med angrepp. Framförallt i sydöstligaste Sverige och lite grann även längs med västkusten. Och sen har vi ju ett område i Mellannorrland också som där är stora angrepp. Vi pratade lite om den här torra sommaren, att det hade ställt till problem. Är du orolig för att klimatet förändras i framtiden? Ja, klimatet, ja visst. Viss oro har man ju för att väderextremerna lär ju bli större. För att vi har ju sett nu i år en ovanligt varm och torr sommar. I fjol hade vi istället en ovanligt kall och blöt sommar. Så att det svänger ju våldsamt hit och dit. Nu heter den ju granbarkborre, Gunnar, men attackerar det här djuret andra träd också? Nej, det är bara gran som angrips. Okej. Finns det någon risk att vi inte får några julgranar i jul då? Nej, inte på grund av den i alla fall. Det finns ju andra, där finns ju en liten art som heter sextandad barkborre som också ökar och den kan ju möjligen angripa lite mindre granar också, men den brukar inte alls vara lika besvärlig som den här granbarkborren. Ja, det var ju i alla fall ett skönt besked för de som ska skaffa julgran till jul. Tack Gunnar för den analysen och rapporten. Sextandad granbarkborre, heter det så? Så heter det. Annars får man köra sextandade barkborren, precis. Annars får det bli plastgran. Ja.